Jag får gratulera. Du har klarat dina uppdrag alldeles utmärkt. Nu återstår bara att hitta solkatten innan fartyget går till botten. Du måste lova att vara försiktig. Hädanefter kan du inte lita på någonting som du ser eller hör. Ta den här spegeln och göm den ordentligt i din sjömanskista. Det enda som kan skrämma en solkatt på flykten är bilden av sin egen spegelbild. Klarare! Härmed utnämns du till mästare i maskinrummet. Heta och stora rör. Högsta. Titta om det står någonting i instruktionsboken. Lika länge som det har funnits skeppsråttor ombord har det härjat katter till sjöss. Den som en gång har legat med halva överkroppen inuti en halvt ihjälsvulten kissemiss vet att katten har en mycket skrämmande sida, nämligen insidan. Trots detta faktum framstår den normalhungriga skeppskatten som ett under av förfining och behärskning i jämförelse med den vettlösa solkatten. Den som har fått ner en solkatt i sitt maskinrum kan räkna med en hård kamp innan fartyget slutligen går under och försvinner i havets djup. Det bästa sättet att vinna styrka och mod inför mötet med en sådan katt är att snabbt sätta i sig stora mängder av en särskilt stärkande ost, nämligen den magiska kanonosten. Ut. Men har ni sett vilken lycka? Där är den ju, den magiska kanonosten. Nämenna hjälp, solkatten har lurat oss och ändrat på texten i instruktionsboken. Det är solkatten som är kanonosten. Hämta spegeln fort innan fartyget går under. Ut, ut. Och snus på propellen. Vi klarar det. Så gick det till när mäster Estragon bländade solkatten och räddade fartyget från att gå till botten. Allt sedan den dagen sitter han fast i en ombyggd gammal råttfälla och tittar ut genom skorstensröret. Vill du veta mer om vad som hände sen? Gå då tillbaka till kullagret och lyssna på det allra sista kapitlet i instruktionsboken. Tillbaka. Här kommer du till kullagret. 100, ja kanske tusentals är de sånger och skrönor som ni alla redan har hört om sjörövare och pirater, sjåare och skeppsbrutna mohikaner. Färre till antalet är de bevarade berättelser som utspelar sig långt inne i fartygets innersta vrå, nämligen i maskinrummet. Det är där, bland rörledningar och avloppssystem, oljetråg och bränslefilter, som man finner havets verkliga hjältar, maskinrummets mästare och skutornas skräck, dieselrottor och sjömansmöss. Det ljud som uppstår när en stor, stark dieselrotta har gått i fällan är kanske det sorgligaste man kan höra i ett maskinrum. Visst händer ibland att ett fartyg går på grund, att en cylinder exploderar eller ett lager skär ihop. Allt det där låter inte bra. Ändå kan det inte liknas vid det oljud som vår mästare i maskinrummet lyckades åstadkomma
där han låg platt på rygg, fasthållen av en grymgalvad spiralfjäder som tryckte honom hårt över magen. Oj, oj, oj. Det var ett jämmer och ett elände som ekade ut genom skorstensröret och lockade till sig svarta orosmoln från hela världen. Är det någonting som drar till sig regn och rusk, så är det högljudd gråt på öppet hav. Vinden kom resande ända från Nordpolen och rev med sig både buskar och träd på sin väg ut över havet. Regnet vräkte ner. Fiskmåsarna måste ta skydd under varandra för att inte förkyla sig alldeles. Tillsammans såg de ut som en 100 meter hög stapel av vita tallrikar som kom flygande genom luften med ett egendomligt brummande läte. Det var ett varningstecken. Den här gången skulle det bli ett oväder som man inte hade skådat maken till på många år. Om du någonsin varit i Bromölla så vet du mer om den staden än vad jag gör. Allt jag känner till är att propellerspecialisten Sundell bor i det gröna huset till vänster om Stortorget och att det går en inbrottstjuv lös i staden. Propellerspecialisten är ofta bortrest och kanske var det därför inbrottstjuven valde att bryta sig in just hos honom. Inte för att han hade så särskilt fina saker i sitt hem, ingen dyrbar konst och inget silver. Däremot hade han en alldeles fantastisk kakelugn. Betänk att även en inbrottstjuv kan behöva värma sig en stund när regnet vräker ner och vinden friskar i från norr. Snart nog började magen kurra högt av hunger och ingenting fanns det att äta i skafferiet. Inbrottstjuven måste överge den sköna brasan och bege sig till ett bättre rustat hushåll. Det var nu han gjorde sitt stora misstag. Ett misstag som, hur konstigt det än kan låta, faktiskt skulle rädda livet på mäster Estragon där han låg och grät av självömkan mitt ute på det stormande havet. Det var när inbrottstjuven lämnade propellerspecialisten Sundells hus som det hände. Han glömde att stänga fönstret efter sig. Huruvida inbrottstjuvar har för vana att varken stänga eller öppna fönster på samma sätt som vad andra gör kan vi lämna därhän tills vidare. Det viktiga var att fönstret förblev öppet. Genast sled vinden tag i gardinerna och bjöd in hela ovädret att stiga på i stugan. Det slamrade i hallen, det regnade i köket och det blåste full orkan i vardagsrummet. De båda dammråttorna, Philadelphia och Penelope, vaknade med dryck. I långa, lata tider hade de levat i lugn och ro under en ostädad byrå i propellerspecialistens finrum och aldrig hade de hört på maken. Aldrig hade de känt en sån skräck. Inte ens när propellerspecialisten Sundell vann på premieobligationer och köpte en dammsugare för pengarna hade de varit så rädda som nu. Philadelphia grep tag i Penelope och kände hur hon lyftes rakt upp i luften. I nästa sekund virvlade de båda dammråttorna fram under byrån. De slungades runt i rummet och blåste ut genom det vidöppna fönstret som den hungriga tjuven hade glömt att stänga efter sig. I flera dagar färdades Philadelphia och Penelope på den rytande stormvindens rygg. De flög över åkrar, över skogar och ängar. Till slut flög de ut över havet. Nu är det nog slut med oss, pep den lilla tuffsiga Penelope och drog upp tårna under kjolen. Ja, nu är det nog bäst att vi ber vår sista bön, svarade Philadelphia olyckligt. De båda dammråttorna klängde sig oroligt fast vid varandra och pep högt av skräck. Kära någon som är i himmelen och ibland också tittar in under byrån i Bromölla, Helge kan vara ditt namn. Längre än så kom de inte förrän Philadelphia fick syn på ett fartyg som närmade sig i fjärran. Det var en stor och grann båt med dunkande maskiner och ett högt bolmande skorstensrör som pekade rakt upp bland molnen.
Men ens var det som om vinden mojnade, som om stormen bedarrade och de höga vågorna lade sig att vila platt på mage. De båda dammråttorna började falla. Plötsligt blev det alldeles svart omkring dem. Philadelphia hostade högt. Nu är det färdigt med oss, kraxade hon. Penelope viftade med tassarna framför nosen för att få bort all den svarta röken. Ja, nu är man snart lika rökt som en rårackad böckling, pep hon. Det är bland råttor av alla de slag särskilt känt att just rårackade böcklingar aldrig någonsin återvände till livet med hälsan i behåll. Det trodde inte Philadelphia och Penelope att de heller skulle göra. De trodde att de skulle dö på fläcken. Med en duns landade de plötsligt på något hårt och skrovligt. Det var maskinrumsdurken. De båda dammråttorna hade fallit hela vägen ner genom det svarta skorstensröret och tittade förvånat på varandra. Är vi i himmelen nu? Frågade Philadelphia. Penelope sträckte på svansen och såg sig omkring. Knappast. Vi kommer ju precis därifrån, svarade hon förnuftigt. Det här är någonting annat. Helvetet kanske? Philadelphia slog tassarna för ansiktet och rös ända ut i svanstippen. Hur skulle två gamla dammråttor som legat och rackat och rullat i årtionden under en ostädad byrå i Bromölla kunna begripa någonting om fartygsmaskiner eller om skorstensrör? I detsamma hördes ett märkligt ljud. Det var någon som grät och ojade sig högt. Aj, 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 fy för en gris, lät det. Finns det ingen som kan komma och hjälpa mig loss? De båda dammråttorna kom hastigt på benen och kikade försiktigt fram bakom en rostig rörledning. Där fick de se någonting så sorgligt att det började verka långt in i svansroten. Det var en dieselråtta, en stor och stilig kar med loppor i pälsen och lort mellan tårna. Det sorgliga var att han satt fast. Med eller utan råttfälla, Philadelphia tyckte att han var det präktigaste exemplar hon hade sett i hela sitt liv. Penelope var precis av samma åsikt. Tillsammans skyndade de sig fram och började dra i den grymgalvade fjädern som tryckte över mäster Estragons mage. Nej, men det var då för väl, stönade mäster Estragon. Jag måste säga att ni båda kommer som sända från himmelen. Penelope pekade upp genom det stora svarta hålet i taket. Det gör vi också, svarade hon. Vi kommer därifrån, från skorstensröret. Så gick det till när mäster Estragon mötte sina räddande änglar Philadelphia och Penelope. Tillsammans hjälptes de åt att bygga om råttfällan till en rullstol. Mäster Estragon kunde inte ha fått det bättre. Nu hade han nästan som en egen familj. Två gamla dammråttor och en liten bortbyting vid namn Trassel med trunken. Trassel med trunken hade han fått ett tröstpris när han förlorade på poker för första gången i sitt liv. Men det är en annan historia. Du kanske tror att jag bara har hittat på allting. Men då har du fel. Den som lyssnar riktigt noga kan själv höra på alla de fantastiska berättelser som viskas i rörledningarna. Men då måste du först gå ner i ett maskinrum ombord på ett stort fartyg. Och om du är alldeles stilla och tittar riktigt noga kan det hända att du får syn på små lustiga varelser med snus under läppen och loppor i pälsen. Då har du upptäckt en värld långt ifrån all ära och redlighet där svetsloppor och pladdermöss trängs ihop med maffiamöss och toalettdykare. Den som skriver ner alla de spännande äventyr som utspelar sig i maskinrummet är jag, kyrkrottan hos silversmeden, fader Rafael.